of nothing, prince of ash, prince of wind, prince of yearning. I will not open, I shall not close. Yeah, it's Takagi Asato. Oh, yeah, coming from Japan. Yeah, how about this Bali FM Monale? Yep. Första tiden kunde jag inte språket och jag förstod nästan ingenting och funkade inte på lektionen. Och men började studera svenska på allmän kurs och umgås hela tiden med mina svenska kompisar. Då mitt språket blir ganska bättre. Så det är ju funkar bra nu. Och nu studerar jag om svenska på allmän kurs och samtidigt pluggar om fotofilm också. Mitt namn är Martin Hesselgren och jag började på allmän kurs höstterminen 2014. Så jag har gått på allmän kurs nu i 5 månader och lite växel. Och jag har lärt mig ganska mycket, det har bidragit ganska mycket till att jag har utvecklats som person. Vi har fått lära oss mycket om naturkunskap, man har fått damma av lite mattekunskaper. Vi har fått lära oss att skriva, jobba lite hur journalister och fotografer jobbar. Vi har ett ämne som heter livsfrågor som är som en blandning av psykologi och filosofi och lite sådana ämnen som kan vara ganska intressant att förstå. Hur människor har tänkt och hur människor fungerar och olika teorier kring det. Jag trivs väldigt bra i folkhögskolan. Och för mig passar det för att det inte är samma ramar som jag tyckte att gymnasiet hade. Utan jag tycker att man ser mer till individen och ser mer till vad varje enskild person är bra på och deras styrkor och försöker framhäva den. Istället för att få alla att bete sig och tänka likadant. Om det är någon som jag känner eller som jag stöter på som inte riktigt vet vad de vill och ska göra, så jag skulle absolut rekommendera Sigtuna folkhögskola.